Här nere bakom ligger Nedereng. Där hör till Nedereng. Här har jag aldrig varit någon gång. Där bor jag i Åsby. Jag bodde när jag var liten. Och i min ungdom. Och jag är på att komma titta vad jag tror gamla vägen gick. Där är bron som är nu. Här är en spång som går över. Där ser inte jag vill gå över. Smalt. Och här ser det ut som att jag gått en gammal väg. Så tänkte de gamla vägen gick här. Upp så. Konstigt att det inte finns någonting kvar av den vägen direkt. Utan det här känns inte som en väg. Och jag tycker att det känns som att vägen slog åt ända här inne. Jag tittar på kartan. Tänk om man kunde lägga så här gammal karta över en ny. Och se exakt var den går ifrån. Det känns som att den gamla vägen från, som var på 1800-talet. Att den skulle vara ungefär mitt emellan. Där jag står nu och den vägen som är. Kommer att tänka mig ut så ser det ut i vägen kanske. Där står bilen som åkte. Grabben och jag här igår åkte och titta och filma. Så vi där nere så åkte vi på vägen. Man vill inte åka med ut idag. Då har vi inte att filma ett andra grejer också. Men när man tittar på kartan, jag tycker inte det känns alls som väg går ända här borta. Det finns inga tecken på väg där. Det här är som tecken på en väg. Det är väl bara som man blir på senare tid. För att de har så här energiskogar och sånt. Det vet jag inte. Det här är lite mer sankmark. Det som är lite märkligt tycker jag. Det är att. Kommer en buss till här. Att det inte finns några tecken kvar av den gamla vägen. Och sen är det konstigt om de har flyttat hela vägen då. Men den här vägen här. Den är ju ganska bred. Och sen blir det smal långt bort där. Precis som att den här vart nybyggd i och med. På 50-talet när de byggde väg här bakom i Osby. För att det är smalare längre bort sen som att det är gammalt. Och sen är jag nästan säker på att när jag var liten att man såg tydligt att vägen har svängt innan där. Vid allén. Men det var precis längst bort vid allén i alla fall. Inte mitt i allén som det här skulle varit. Eller mitt i er inte, men långt in. Vad kan det vara in här rakt fram? Det är 50 meter in. Om inte 100 kanske. Och jag är väldigt konfunderad. Jag tänkte om de har flyttat hela vägen. Då kan de ha byggt halva vägen då, till exempel. Bredden. Och sen när de byggt halva. Då tog de den här vägen som var gamla. Och byggde på resten som var det bred väg. Men det verkar ju väldigt konstigt att det inte finns någonting kvar. De tog bort allting. Och byggde en ny väg helt. Det känns lite konstigt tycker jag. Men om man tittar på kartan då ser man här bakom ligger Karby. Och vägen gick längre hitåt än man gick då vid Karby. Och sen svängde han dessutom till höger härifrån sett. Och sen vet jag inte hur mycket sväng. Sen svängde han igen sen här. Här är också som är kurvan mitt på. Lite svårt att se vad, hur mycket de där kurvorna gör åt en annan. Nu går jag här och tittar för att jag tänkte att jag skulle se någonting. Jag har fått för mig att bron skulle vara ungefär här. Tänker man bygga en helt ny bro också. Det verkar ju onödigt kan man tycka. Men den bron kan ju ha varit gammal och dålig i alla fall. Så byggde de ny. I alla fall. Ja, det är väldigt. Känns lite märkligt. Om de bygger helt ny väg. Och att det är så snabbt kort också. Och sen också, det är väl en sak, men man borde ju se någonting om den gamla vägen då tycker jag. Det finns ju ingenting vad jag ser här. Även om det, jag menar 1800-talet var det, men den här vägen kanske är långt senare. Den kanske fanns ända in på 1940-talet i alla fall. Så borde det ses någonting kvar. Klart tog bort allt då, men det verkar ju väldigt konstigt tycker jag. Det finns säkert några elever nu som kommer ihåg hur det såg ut. Men det är ingen som jag vet. Direkt vill jag inte fråga heller. Men man blir nyfiken. För som jag tittar där borta fick jag för mig att gamla vägen skulle gå ganska nära. Kanske ända här. Ungefär. Jag ser inga tecken på vägen. Ja, lite kul.
Jag hittade en karta från 1839. Det var ju väldigt kul. Och det är synd bara att inte pappa fick berätta om det för pappa, för han lever inte längre. Det är många vägar som man undrar över hur de gick så gammal, som man nu har fått svar på. Här vet jag inte riktigt, här försöker jag komma på hur jag gick. Men på andra ställen har jag sett nu hur de gick uppe vid Åsen eller 1800-talet. Man får räkna att Ove tar och gör en kart också, så att det som var på 1800-talet, 1839, det kanske var hur det såg ut 10-20 år innan, det vet jag inte. Och där vi åspelade, där vi bodde, där var en, finns en bo där. Som min pappa sa, kom ihåg att den där boden är gammal. Ja, men det är väl, byggnaden är gammal, ja, men det är väl alla byggnader, så östra boden. Ja, men den ska vara äldre, sa han. Och nu när jag tittar på kartan så är det bara den som är, fanns på 1800-talet. De andra byggnaderna var annorlunda, eller fanns inte. Och låg på andra ställen. Men den boden fanns kvar, eller finns kvar. Lite häftigt. Och så var det ju annorlunda byggt av själva bostäderna låg på andra ställen. Och affärerna som jag trott var gamla, den fanns inte heller. Fast det var gästdriveri där, men det kanske var en annan byggnad då. Man får nästan lika mycket frågor som svar. Om man tittar här skulle kunna ha gått nästan pris så här nära faktiskt den gamla. Kan ju varit så att den faktiskt gick nästan den gamla vägen. Jag tänkte att där var en kurva där. Skulle kunna ha varit lite grann. Och så byggde de kanske en ny bro bredvid den gamla bara. Då ska man i alla fall se någonting. Det känns inte som att vägen gick på samma ställe som nu i alla fall. Det finns liksom inga tecken på att det fanns någonting. Dessutom brukar man knappt ta bort gamla broar. Kan man göra sig beroende på hur man såg ut. Nu kommer jag ihåg att vägen, här svänger vägen vänster härifrån. Men på den vägen svängde han höger. Kan det tänka